Nu ska vi göra en krage med löst kragstånd. Så jag kommer att göra den här i två filmer. Så var lite uppmärksammade på det. Så vi börjar med den stora överkragen helt enkelt. Och sen så gör vi kragståndet för sig. Så det här blir alltså en film av två. Vi börjar med rektangel med mått 19,5 gånger 5. Nu vill den inte alls här. Okej då. Gör vi så här på den. Lite fusk. Så. Så vad vi ska göra är att vi höjer upp mitt bak här. En liten punkt. Kan ta 1 cm där. Så lägg till en markering 1 cm. Mitt bak. Sådär. Och sen förlänger vi den övre kanten mot höger. Så förläng den och den ska ut 1 cm. Så vi kan få den lite rak. Min grafik spökar ibland här så. Så. Och det är inte så mycket att göra här, men här nerifrån är det högra hörnet längst ner. Binder ni samman de här punkterna. Sådär. Och så ska vi forma från mitt bak då till mitt fram. Som vanligt så ska ni ha vinkelrätt mitt bak. Se till att det är riktigt vinkelrätt. Och sedan gör vi lite punkter så här på vägen. Ni gör ju en liten böjd form. Jag har lite punkter istället som jag kan skriva lite med. Sådär. Så vinkelrätt mitt bak och sen lite böjt uppåt. Ända ner till mitt fram. Så då har jag ut mönsterdelen. Se om vi kan få hem den där istället. Så. Så ni ser, den övre kanten är helt rak. Okej. Så lägger vi på sömsmånen och sen dubblerar ändra lite grann där. Så när ni tar ut den här så tänk på det att ni vinklar av lite grann i hörnet på spetsen. Och sen dubblerar vi och som vanligt då viker ett silkepapper, lägg det mot mitt bak, rita av båda linjerna, både själva färdig krage, alltså sömnadslinjen, likväl som den yttre som är då sömsmål. Sådär. Och den nedre här, den punkten. Den markerar ni som ett hack också, så man vet var mitt bak befinner sig. Det är väldigt bra när man ska montera fast det här med den andra mönsterdelen. Sådär, då är vi klara med kragdelen. Ska vi fortsätta med själva kragståndet i nästa film.